jag heter Fredrik Bertilsson och tillsammans med min kollega Mattias så grundade vi ju Jakt- och friluftsgården när det är idag. Och det var år 99. Och vi ville öppna någonting nytt. Vi försökte väva in friluftsliv och jakt på samma gång, även kanske lite mer lifestyle. Vi har ju tillgång till våra kameror via telefoner, datorer. Jag kan vara i stort sett var som helst i världen och koll på min butik. Och det är ju en trygghet när man vill ha, så samhället ser ut, man vill ha koll på läget så att säga. Jag har väl ingenting som speciellt som jag går och oroar mig för dagligen så, så att allting kan ju hända. Sen ska man inte gå och tänka på det. Men kameran skapar en viss trygghet genom att de finns. Om man vet att skulle någonting hända så har man det på bild. Det finns. Man kan backa bandet och kolla vad som har hänt. Vi har ett antal monitorer och skärmar i butiken på olika ställen där vi kan övervaka och ha en kontroll över vad som händer i butiken. Och där är ju en klar fördel att som vi jobbar tycker jag med kamerorna, utomhuskamerorna, där vi då har möjligheten att filma utomhus och även då kunna jobba lite med registreringsskyltar. Det bästa med jakt är att vara ute i skogen. Den morgonluften som är tidigt, den kyliga morgonluften när man tar ut hunden från bilen och om man är med goda vänner, det är ett andningshål, eller om man bara får komma ut och sätta sig ner och det är helt tyst.